Där kommer vi till en annan bil som är rätt eller väldigt användbar egentligen. Den är bara en 95, en Lexus. Det märket, Per-Åke, när kom det och varför kom det egentligen när du började prata om den här bilen? Kan du något om det eller? Lexus lanserades ju på Detroitmässan, alltså de första bilarna kom ju 1989. Okej. Men då hade ju Toyota hållit på ganska många år att studera den amerikanska marknaden för att hitta ett koncept som skulle konkurrera och helst slå ut Mercedes och BMW på den amerikanska marknaden. Så att man gjorde ju en väldigt noggrann studie under många år på hur den specifika amerikanska kunden för en sån här lyxbil Man skulle kunde inte se ut. göra liksom en Toyota Lyx utan man var tvungen att ha ett nytt märke, Man ville bedömde man nog eller? göra en specifikt amerikansk bil. En av de första modellerna var ju då LS400 som vi ser här. Detta är andra generationens LS400 som kom 1994. Detta är en 1995 års modell. Ser ju lite jänkig ut på något sätt, eller? Ja, det är ju en väldigt diskret och lite konservativ design. Den står inte ut på något sätt, men det var ju en oerhört avancerad och högkvalitativ bil när den kom med sin V8 på 4 liter. Och den här bilen som vi ser här, nu borde det ligga musik i bakgrunden. Waterloo eller The Winner Takes It All eller något sånt där. För att den här bilens första ägare, jag förstår, var ju Björn Ulvaeus då. Den 95 registrerades i Sverige 1996 och Björn Ulvaeus är första ägare på den 1997. Och han ägde den i 2,5 år innan han sålde den. Så att det har nog nynnats en del ABBA-låtar i den här bilen kanske. Om han nu nynnade på några ABBA-låtar 20 år senare. Men jag antar att han måste ha varit en av de första Lexus-ägarna i Sverige då 1999. För att jag tror att de knappt hade börjat komma in till Sverige. Jag vet Han inte. har väl allt vad man kan tänka sig en bil hade på den tiden i Jag har inte komfort och tittat lyx då. igenom utrustningslistan, men jag tror att Lexus såg till att allting fanns mer eller mindre väldigt mycket som Hur standard. gick den här satsningen då? Lexus finns ju kvar. Det har ju bitit sig Redan efter fast. 1 år så sålde Lexus mer av den här än vad BMW och Mercedes sålde av motsvarande Oj då. modell. Så att det gick ju väldigt bra. Men Lexus positionerade sig så jävligt mycket med en perfekt service. De hämtade bilen hemma hos dig och så vidare och levererade tillbaka den och gjorde ju sig ett namn på en fullständigt oklanderlig service och Och Toyota har ju kundvänlighet. alltid byggt bilar som har hållit bra. Det har väl Lexusen också gjort, antar jag. Det har nog väldigt hög kvalitet men också en hög teknisk nivå, vilket ju kan vara väldigt trevligt men också kan vara en utmaning så att säga. Så att är man en stor ABBA-fan och vill sitta och hålla i samma ratt som Björn Ulvaeus har hållit i så är det ju en spännande bil naturligtvis. Kändisproveniens är ju Men en sån där kan viktig. man väl nästan köpa bara för att det är en bra bil. Kan man också göra. Alltså utan proveniensen så får man Absolut. ju väldigt mycket bil för pengarna Ja. antar jag. Med lite extra utrymme i plånboken för service och sånt där. För att det är ju ingen okomplicerad bil. De kommer inte att hämta fortfarande och Nej, lämna tillbaka. det gör de nog inte. Det gick ut förra året på den här tror jag. Ja, det är bra.